säger mig, Lennart, det här intresset för orienten, det orientaliska, perser och sultaner. När började det egentligen? Ja, på 30-talet fanns det ju schejkromantik. Jag tror att det började med Tusen och en natt man läste. Och sen ville jag ner till värmen. Jag hade varit uppe i Norrland och sett hur kallt det kunde bli. Då tänkte jag att jag ska fira midsommar i Sahara och se hur varmt det kan bli. Så det var början. Ja. Hur kom du till Nordafrika då? Åkte tåg. Ja, man gick ner i luckan här och sa Marrakesh enkel. Då blev de lite förvirrade, men de småningom räknade de ut det. Det kostade 150 kronor ungefär. När var detta? Ja, 49 någonting. 49 var det. Här dansar fem araber med varsin kandelaber. Djur och skur och moll och dur, det är en dans makaber. Fem män av Österlanden, de dansar här i sanden. Djur och skur och moll och dur med eld i strumpebanden. Ja. Jag heter Ali Bey. Bland klöver och timotej låg Sidi Ben Ali Bey. Omgiven av hela sitt hov låg Sidi Ben Ali och sov. Mätt på ära och leverpastej låg Ali och vilade sig. Han drömde han red sin häst på bron mellan öst och väst. Han drömde han red i galej, vår Sidi Ben Ali Bey. Men eftersom bron ej fanns så störtade hästen hans. Då vaknade Ali Bey, han klöver och timotej. Det är nu 100 år sedan Werner von Heidenstam publicerar sin märkliga samtidsroman Endymion. Alltjämt en mycket modern bok med sina orientaliska motiv och på en gång poetiska och realistiska skildring av det eviga mötet mellan öst och väst. En bok väl värd att blåsa bort biblioteksdammet ifrån och i historiens ljus läsa om i dessa yttersta dagar. Författare som Heidenstam och Lennart Helsing har varit med om att forma våra uppfattningar om Orienten och arabvärlden. Konstnärer som här Egron Lundgren, Ageli eller Zorn har med sina verk bränt fast bilder i våra näthinnor av ökenmystik och sheikromantik. Oaserna, palmerna, kamelerna. En främmande värld långt borta som vill inte ha ett dugg med oss och våra liv att göra. Eller? Attributa. Locus Egyptus inferior et superiori. Extra inundationem in campus. Ja, det här är alltså Fredrik Hasselqvist som är vid Nilens stränder i Egypten. En av Linnés lärjungar som åker ner till det hela landet, Palestina och Orienten, för att forska och föra hem naturalier. Just de här raderna är typiska för den forskningsstil som Linnés lärjungar använder. Att lägga märke till allting. Här tar han exempelvis upp ett krokodilägg, Ova crocodili, till granskning. Hasselqvist är också en olycksalig lärjunge, en av de många som dör på detta stora forskningsuppdrag. Han reser i 3 år och tynar sen bort i tuberkulos i Smyrna, 30 år gammal. Idéhistoriker är bland annat intresserade av hur vi påverkas av andra kulturer. Hur svenska resenärer, forskare, diplomater, författare eller affärsmän genom tiderna har förmedlat idéer och berikat det andliga livet här uppe i utkanten av den civiliserade världen. Men innan vi låter Sverker Sörlin berätta mer om det intellektuellt vitala 1700-talet så kan det vara värt att påminna om att våra kontakter med Orienten är både tidiga och har lämnat många spår efter sig. På 700-talet, när araberna hade erövrat Nordafrika, så präglades här i Kairouan, i det nuvarande Tunisien, mynt som säkert var med om mycket innan de i början på 1800-talet gömdes i marken vid en gård på Fårö i det avlägsna Östersjön. Allt finns noggrant dokumenterat och kommenterat
i den forskning numismatikerna bedriver. Myntforskningen har länge spelat en viktig roll när det gäller att reda ut hur vägarna gått mellan olika kulturer och folk. Östersjöområdets kontakter med Orienten och islam är tidiga och välkända. Det visar inte minst en karta över området med fyndplatserna inprickade. Och vid flödet av pengar och varor så har politiska och religiösa idéer klibbat fast. Kunskaper och tankar från främmande kulturer som dagens historiker funnit spår av i vår tidiga konst och litteratur och i vårt rättsväsen. Inte minst gutarnas och svearnas kontakter gick österut och söderut via de ryska flodsystemen ner mot Bysans och kalifatet. I motsatt riktning, med folk och varor upp mot Norden, färdades sagor och myter. Kanske går Eddadikten om Tors hammarhämtning tillbaka på en arabisk tradition och Mohammeds svärson Ali. Alldeles säkert i varje fall att Tegnérs Fritjofs saga bygger på en berättelse från 1300-talets Island som i sin tur är en bearbetning av en av Främre Orientens mest kända kärlekshistorier, ursprungligen beduinhistorien om Urva och Afra, som berättats i otaliga versioner på arabiska, turkiska och persiska. I mitten på 1000-talet får vikingatiden ett effektfullt slut. Det lever vidare i minnena av Ingvarståget mot Särkland, saracenernas land. Det slutar med katastrof långt borta bland de främmande bergen mellan Svarta havet och Kaspiska havet. Händelserna finns beskrivna i en gammal georgisk krönika, i Ingvar Hvitfanes saga och inte minst i några av våra egna tidigaste skriftliga historiska vittnesbörd, runstenarna från tiden. Den vid Gripsholm till exempel, där står det ristat: Tola lät resa denna sten efter sin son Harald, Ingvars broder. Det foro manligen, fjärran efter guld, och österut gåvo örnen föda. Det dogo söderut, i Särkland. Den som vill läsa mera om detta ödesdigra vikingatåg kan göra det i en nyutkommen bok av Mats G. Larsson. Och den som vill veta mera om orientalismen i svensk konst har i Karin Ådals praktfulla bok i ämnet fått en fin introduktion i de svenska kontakterna med det islamiska kulturområdet. Många vackra föremål finns också att skåda på den permanenta utställning som just nu byggs upp på Medelhavsmuseet i Stockholm. Talets exotiska land framför andra var Turkiet. Ville man tillhöra innefolket så skulle man absolut ha någonting alla turk i sitt hem. Allra helst ett riktigt äkta divanrum förstås. Det finns faktiskt ett sådant kvar i Sverige. Har stått orört sedan det byggdes upp av Ulrik von Celsing på familjegodset Bibygård för 200 år sedan. Det är en fantastisk miljö, fylld av turkiska föremål och unika målningar som fördes hem av familjen som i omgångar tjänstgjorde som Sveriges sändebud hos sultanen vid Höga porten i Konstantinopel.
Allt hänger förstås samman med den tidens storpolitik. Det gällde för turken och svensken att hålla den allt starkare ryssen i schack. Karl XII tillbringade som bekant ett antal år som gäst, eller ska vi kalla det gisslan, hos sultanen. Och resten av 1700-talet är uppfyllt av diplomatiska beskickningar och uppvaktningar mellan länderna. Också Bellman sjunger om turken med turbanen, hur milt han ler. Sicken turk, se på den, se hur turbanen strålar av pärlor, guld och nålar. Carl Linné här på bilden. Carl Linné och Karl XII, två av 1700-talets stora svenskar och två av de mest berömda personligheter vi äger överhuvudtaget. Både Carl Linné och Karl XII har en intressant anknytning till Turkiet, till Orienten och till Konstantinopel. Karl XII satte ner i 5 år i Bender. Carl Linné var själv aldrig till Orienten. Han reste knappast utanför Europa överhuvudtaget. Han lät det jobbet göras istället av sina lärjungar, hängivna unga forskare. Ett 20-tal allt som han skickade runt över hela världen, och ett par av dem hamnade också borta i Orienten. Sverige har ända sedan 1700-talet ett livligt vetenskapligt förhållande till trakterna kring östra Medelhavet. Det var Fredrik Forskål, en ung, ivrig, radikal, fritänkande lärjunge som åkte ner med en dansk-tysk expedition. Och liksom så många andra av de här lärjungarna så samlade han in naturalier, växter. Han gjorde många viktiga observationer, blir sjuk och dör så småningom i Jemen i en liten bergsby i malaria. Fredrik Hasselqvist, som hade förälskat sig i tanken att åka till Palestina och bli den som verkligen utforskade det landet, åker också ner, reser i Palestina, Egypten, Turkiet och dör så småningom i tuberkulos i Smyrna. Det här ödet var naturligtvis oerhört hemskt för de här lärjungarna. Men samtidigt ska vi komma ihåg att deras olika resultat lever kvar. Det här är inte någonting som dör ut med dem. Vi har dem bevarade i arkiv, som här i Vetenskapsakademins arkiv, i våra svenska bibliotek och samlingar finns de kvar. Vad var det som gjorde att lärjungarna fick så gott fotfäste? Hur kunde de bedriva sina forskningar överhuvudtaget? Det är en kanske lite förbisedd aspekt på vetenskapen vid den här tiden, att den vilade ganska tungt på diplomatin. Många av de forskare som var verksamma ute i världen, de var fältskärer, de var legationspräster. De var på ett eller annat sätt knutna till den politiska förbindelsen, till diplomatin. Man fick hjälp med skrivelser, diplomaterna bredde vägen. De såg till att kontakter skapades. Den sorts kontakter med tolkar och människor med lokalkännedom som var helt nödvändiga för att forskningen skulle kunna bedrivas. Tekniken idag erbjuder möjligheter till snabb kommunikation. Som forskare så kan man lagra sina data på disketter, kassetter. Man kan skicka dem på telenätet. Man kan skicka dem med flygplan. Man kan snabbt få ut sina resultat. För på 1700-talet när Sverige mötte Orienten så gick det till på ett helt annat sätt. Resenärerna var borta i långa tider, flera år. Många bosatte sig där nere.
Böckerna blev därefter tjocka, feta volymer med anteckningar och resultat som det ofta var svårt att få ut. Kanske hade man satt sig i skuld som Fredrik Hasselqvist. Man fick friköpa dokument och naturaler som han hade samlat in för 14 000 piaster innan de så småningom kunde komma hem till Sverige. Andra samlingar hade långa vägar genom Europa innan de kom hit. Själva tiden i resandet, tiden för iakttagandet, att låta saker mogna och sjunka in, gav samtidigt en fördjupad kunskap. Det var ett nyansrikt möte med den här främmande världen som faktiskt uppstod. Och som vi faktiskt lite grann kan erinra oss med lite avundsjuka idag. På många sätt är ju massmediernas bild av Orienten förytligad, förenklad och full av klischéer. Klischéer som det var på något sätt svårare att hamna i förr. Det betyder inte att man var okritisk. Västerlandets intellektuella från 1700-talet och framåt har aldrig förlåtit Orienten och islam, dess dogmatism. Det var den kritik som riktades till exempel av Diderot i encyklopedin mot araberna. Men vägen som har gått sedan dess har man fyllt på med fördomar. Man har lagt på de slokande mustascherna. Man har lagt på dem den stereotypa, onda blicken. Idag så är det fullt av sådana här symboler som sprids och sätts i omlopp av massmedierna. På 1700-talet fanns inte den sortens enkla förnekelse av den här kulturen. Det går en rak linje, kan vi säga, från den kritik och det resonemang som fördes av Diderot och andra på 1700-talet fram till Rushdie-affären. Säljastugan, numera flyttad till hembygdsgården i Tärnsjö alldeles söder om Dalälven. Här föddes bonsonen Olof. 12-årig flyttade han med föräldrarna till Amerika. Där skulle man bygga upp ett nytt samhälle tillsammans med likasinnade. Kanske är det gossen Olof som målat vägskåpet här. För folket i Nora socken hade drabbats av en profet från det landskapet Uppland. Han ansåg sig av Gud utkorad att förändra människornas sinnelag och ogudaktiga tankar. Han påstod att Kristus borttager synden ifrån människan och hon blir fri från all syndalust. Gossen Olof tog sig småningom namnet Krantz och blev en av Amerikas främsta naivistiska målare. Tullnären Rousseaus jämlike. Profeten hette Erik Jansson, född i Biskopskulla 1808, grundaren av det utopiska samhället Bishop Hill. Mitt Jerusalem, som man kallade, 25 svenska mil sydväst om Chicago. Här skulle man nu bygga upp ett nytt Guds samhälle och leva efter urkristendomens principer, gemensamhetsägandet. Ett ord som inte har någon vidare klang i dessa dagar. I landet Amerika, som var likt himmelriket, där rymmes allt sant, gott och fritt, som det stod skrivet i ett av breven hem. I kärv stenstil står historien inristad på minnesstenarna. Den ena uppställd i parken i Bishop Hill. Den andra på marken i Biskopskulla, där numera bara grundstenarna av profetens födelsegård kan anas i backen bortom kyrkan. Biskopskulla kyrka i Uppland.
Finns det verkligen någon anknytning mellan den här platsen och den stora invandringen till Sverige i våra dagar? På samma sätt som människor från Libanon, från Turkiet, många andra delar av världen idag kommer till Sverige på grund av religiös försöp eller politisk förföljelse och för att söka en bättre tillvaro, så utvandrade under 1800-talet tusentals och åter tusentals svenskar till Amerika. En av de allra viktigaste platserna i emigrationshistorien är Biskopskulla. Här i Biskopskulla föddes Erik Jansson, som ledde den första stora utvandringen till Amerika redan på 1840-talet. Han var en religiös ledare, en dominerande personlighet som fick med sig ett par tusen människor som här i hemlandet inte kunde få den frihet för sin religion som han önskade. Kyrkans och statens band var för hårda. Bokbålet, 11 juni 1844, står det ristat på den här stenen. Texten markerar en dramatisk förändring i Erik Janssismens historia. Året innan hade ju Erik Jansson kommit upp till Hälsingland och allt fler lärjungar sökte sig till honom. Myndigheterna, både prästerskapet och de världsliga myndigheterna, oroades. Men det var här den dramatiska brytningen skedde mellan Erik Janssons och hans församling och myndigheterna. Här på Viksjön samlades en grupp människor och hit kom båtar från gårdarna och byarna runt omkring lastade med böcker. Ty det var endast Erik Janssons egna skrifter och Bibeln som var rättesnöret för hans församling. Alla andra böcker, Luther, Arns postillor, skulle brännas. Det var ogudarnas böcker. Och så hägde det stora bokbålet rum här, och sen så spred sig detta även till en rad andra platser på Hälsingland. Runt omkring i landet flammade bokbålen upp, och då blev situationen omöjlig. Då grep både prästerskapet och de världsliga makten in. Förföljelserna mot Erik Janssarna började. Församlingen var stor, men det fanns i byarna också många som ställde sig på myndigheternas sida och som attackerade Erik Jansson och hans trogna, då de gömde sig i fäbordarna eller i någon av de storbönders gårdar som hörde till hans församling. Från socknarna Söderala, Bollnäs, Alfta, Ovanåker och ytterligare några utflyttade redan det första året 1846 mer än 1000 personer. Det var inte fattigfolket som gav sig iväg. Det var ett tvärsnitt av denna rika bygds befolkning. Många bönder med stora gårdar och stora jordar sålde allt vad de ägde och hade och la i den gemensamma kassan. Många hade också förtroendesysslor i kommunen. Nämndemän med erfarenhet att tala med andra ledde det stora emigrationsföretaget. Det svenska kulturarvet i eller utanför vårt land har alltid stått i centrum för Olof Isakssons gärning. Men också vikten av att i Historiska museet släppa in främmande kulturer som i så hög grad format våra liv. I sin bok Äventyr i museibranschen, som han nyligen gett ut, spelar mötet med den svenska kolonin på prärien en viktig roll. Idag är platsen ett National Historical Landmark och en omistlig del av USA:s kulturella arv och faktiskt
ett av Sveriges värdefullaste kulturminnen utanför våra gränser. Det har alltid varit svårt att skapa idealsamhällen på denna jorden, särskilt sådana som byggt på religionens grund, det må nu vara kristendomens, judendomens eller islams. Den svenska kolonin på prärien ville snabbt bli självförsörjande och helt oberoende av världen utanför. Livet präglades av stränga regler och förhållningsorder, som det alltid gjort i alla idealstater, alltifrån Platons. Den hårda disciplinen skapar konflikter. Individer som ville bryta sig ur gemenskapen kom i kläm. 1850 mördades profeten och samhällsbyggaren Erik Jansson av en av de sina. Den eviga kampen mellan den bokstavstroende fundamentalisten och den frisinnade humanisten. Känns historien på något egendomligt vis bekant? Men drömmen om det goda livet, det goda samhället, lever evigt vidare, även i de svåraste av tider, som på Olof Krantz målningar. Drömmen om framtiden lever alltid vidare, också i historiens ljus.